IT-minister Anna-Karin Hatt och näringsdepartementets arbete med en digital agenda kommer ur EU-projektet The Digital Agenda med målet satt till 2020. Då man hoppas ha uppnått, citat, en flödande ekonomi genom direktiv och beslut som maximerar nyttan av den digitala revolutionen för alla. Det låter väl bra. Anna-Karin Hatt har bjudit in till runda bordsamtal under vintern, våren som just gått, och har tydligt efterlyst en dialog och visat en stor öppenhet för diskussion för att få förslag till vad den svenska digitala agendan ska innehålla. Den tyska konstnären Josef Beuys formulerade 1979 en slogan som löd "Kunst ist Kapital", alltså konst är kapital. Den sammanfattar på sitt sätt både Beuys konstnärskap och en slags humanistisk förhållning till vad konsten och kulturen har för roll och betydelse i samhället. Utan kulturen blir vi själlösa, identitetslösa, tomma och fattiga. Det Beuys kallar konst är en del av det vi kallar kultur. Ett vitt och brett ord, kultur. Men det kan ju nästan i allt också kallas utbildning och bildande. Men kulturen, innehållet, är också en viktig del av vår ekonomi idag. Alltså sitter kulturen ihop med samhället på många sätt, och utmaningen idag är att få pendeln att svänga friktionsfritt mellan de bägge. Så hur hjälper samhället bäst kulturen in i den digitala åldern? Den digitala agendan ska handla om teknik, logistik och möjligheter för både producenter och konsumenter, och om hur Sverige som det formuleras ska vara den mest framgångsrika digitala ekonomin. Men ska det uppnås är det viktigt att kulturen i alla dess former får plats. Vilka är alltså behoven? Vilka är lösningarna? Och vilka är visionerna? Vi frågar också vilka roll företag, staten och andra myndigheter ska spela. Och till vår hjälp idag så har vi ett antal engagerade talare. Björn Flintberg från Nindev, Anders Sjöman från Vodler, Rolf Kjellman, snart chef för samordningssekretariatet för digitalisering, samt Ann Folin som har varit otroligt bussig och ställt upp med kort varsel, som är chef för Tekniska museet. Om vi tittar på skolan uppbyggd på väldigt många ställen, det här börjar luckras upp och det finns skolor som har redan förändrat sig. Men om vi tittar på skolan organiserad så är det ganska ovanligt i det privata näringslivet och ganska många organisationer. Om ni bara för ett ögonblick följer med mig på en liten resa mentalt och tänker att ni ska gå till en arbetsvecka måndag morgon, det regnar ute, ni är trötta. Ni vet att ni under den här veckan så ska ni jobba med 14 parallella projekt. Alla projekten har högsta prioritet enligt projektledarna. Ni har ingen kontorsplats att jobba på, utan ni har ett förvaringsskåp där ni får ha allt ett arbetsmaterial. Ni får inte jobba med något projekt i mer än 40 minuter i taget, så måste ni byta lokal. Jag skulle kunna tänka mig att det finns ett antal huvudskyddsombud som skulle stänga en sån arbetsplats, men så ser skolan ut på ganska många ställen. Att man jobbar i små upphackade block om 40 minuter. Och ibland fungerar det bra, i vissa ämnen fungerar det bra, i andra sammanhang kanske det behöver förändras. Till exempel med tanke på det här, och på många ställen har det förändrats. Men det är en process, och en del av den processen, en ganska viktig del av den här processen, som var egentligen grunden till att vi tillsammans med .se drog igång det här projektet om skoltiden, handlar inte bara om den strukturella rollen i skolan med klassrum och scheman och hur man ska tänka, hur de fysiska lokalerna kan användas. Jag var i en skola i norr om Göteborg igår som var byggd på 50-talet. Och så jämför man det med en del skolor som är byggda på 2000-talet, och det är bara den fysiska byggnaden gör ganska stor skillnad faktiskt. Kanske den viktigaste skillnaden av allt, eller den viktigaste förändringsprocessen som man måste ta sig an i skolan, och största utmaningen handlar om kunskapsmonopolet eller kunskapsförändringen. Om vi tittar på metodiken från pre-internet då, tidigare internet, när jag gick i skolan och de flesta av er gick i skolan, då var det lite grann så här att läraren hade ett antal små pusselbitar som man skulle dela ut. Och som läraren hade hittat bra artiklar eller bra böcker, så de stencilerat upp det här på blåstencil eller på vanlig kopiator när det kom.
Och så hade man filat och hittat den här pusselbiten och man presenterade den för eleverna och man hade valt en bra lärobok och så överlämnade man nästan den här kunskapen och sa att det här, här är bra grejer. Det här ska vi prata om idag. Därför att en utmaning var hur hittar vi bra information, hur hittar vi tillförlitlig information. Och den utmaningen finns kvar, det är bara att den ser lite annorlunda ut med tanke på Google och en massa andra. Därför att idag så är utmaningen inte att överräcka en pusselbit i taget och försöka hinna med och lämna så många välsvarvade hantverkspusselbitar som möjligt till sina elever. Utan idag är utmaningen att de trycker på en knapp och sen är där 2 miljoner sådana här pusselbitar liggande på bordet. Och det innebär att problemet blir dels att hitta dem och plocka ihop dem. Och dels också att veta vilken färg som är bäst. Och vad betyder skillnaden mellan den gröna och den röda färgen? När ryska medier pratar om tjetjenska terrorister och tjetjenska medier pratar om frihetskamp. Vem ska man tro på? Vem ska man lita på? Och det här arbetet med källkritik som .se bland annat jobbar med kommer in. Och här är också en utmaning för många lärare, eller för, inte för många, men för en del lärare så är det en utmaning. Att man är fast i det här att det är jag som är hantverkaren, det är jag som formar och bedömer. Det räcker inte för många av dagens elever, särskilt inte de som har växt upp, är så pass unga som har växt upp med det här som en naturlig del av sin vardag. De kräver att själva få hitta information. Ja, men jag läste det här på internet. Varför är det du säger värt mer än det jag säger? Och då måste man ha en bra förklaring. Och det är en stor förändring i rollen. Alltså makten över var finns kunskapen? Och rollen från att förmedla till att guida och hjälpa rätt. Att hjälpa till att värdera de här då på ett bra sätt. Från att lära ut till att lära in. Gymnasieeleverna har varit roliga när man frågade dem om det här med funktionen för skoltuben. Om den skulle fungera ungefär som YouTube och ha ungefär samma liksom upplägg. Vad vill ni ska ha för funktioner? Och då kan de lika gärna ha YouTube. Då kan väl vara YouTube. Jag kan bara döpa om den. Den funkar väl bra. Så att det finns den här drivkraften som man kan önska att den skulle finna för att den ska lösa ett problem med källkritik och upphovsrätt. Man skulle kunna välja vilket material som finns. Och det finns ju en del lokala alternativ runt om i Sverige också. Där man har egna server och så vidare. Men helt plötsligt så är det en massa kostnader. Det är drift. Vem ska stå bakom den här? Hur ska man säkerställa långsiktigheten? Och det ska väl kanske också avslöjas att den här skoltuben, nu ser jag att jag har pratat jättelänge, 20 minuter nästan. Det ska också avslöjas att tanken med det här projektet var från början när vi gjorde ansökan till .se. Det var att det här skulle bli en förstudie med en specifikationsunderlag för att sedan bygga den här skoltuben i ett större projekt. Där man kanske skulle söka pengar från andra källor. Så jag är ganska glad att vi gjorde den här innan man bara satte igång och bygga. För vi kom fram till det att den här skulle behöva vara så stor och ha så mycket funktioner att den förmodligen skulle hinna bli out of date, bli för gammal innan den ens var producerad. Därför att trenden på internet, som ju många vet om ni är väldigt aktiva där, det är att man går mer och mer mot specialiserade tjänster som gör en sak och gör det väldigt bra. Dropbox, YouTube, små gadgets och plugin till WordPress som gör en sak och gör det väldigt bra. Och det innebär att det kanske är den vägen man ska gå då. För problemet kvarstår ju. Hur jobbar vi med upphovsrätt? Hur jobbar vi med källkritik? Så sammanfattningen av det där egentligen i analysen är att nej, det kanske inte är en så jättebra idé om man inte har ett gäng miljoner till övers. Plus ett par miljoner till varje år för att drifta och hålla support och se till att materialet håller hög kvalitet. Och skapa dessutom metodmaterial som tillägg. Att bygga en stor lösning. Utan lösningen kanske är att titta på de specifika problemen och se om man i så fall kan skapa specifika lösningar för dem. Skulle kunna vara ett ratingsystem till exempel för källors trovärdighet eller olika pluginer som lätt hjälper elever att ta fram korrekta referenser till material man använder så man inte bara skriver in en URL och så inte sidan kvar och sådär. Den typen av specialistfunktioner skulle mycket väl kunna vara intressanta. Men det här stora mastodontprojektet, nej, det kanske inte behövs. Och faran är att det kanske inte skulle användas om man inte sätter in väldigt, väldigt stora resurser för det. Och det är väl egentligen det också som är slutändan. Både Poenteduro och Fogelberg sa egentligen helt
identiska saker. De sa, men använd de verktyg som finns. Sätt dem i ett sammanhang och bygg i så fall hellre någonting som gör att de kan lättare relatera till varandra. För till syvende och sist så ska man komma ihåg att oavsett vilka datorer du har eller inte har i klassrummet eller vilka bra eller dåliga verktyg du har. Jag träffade en rektor eller förvaltningschef till och med från en kommun i Västsverige som sa att ja, jag vet att den här plattformen vi har köpt in, jag kritiserade en plattform de hade skaffat för jag visste att den har ganska mycket tekniska brister. Och så sa han, ja, jo, jag vet att den kanske inte är så där jättebra, men det är vårt verktyg och nu är det beslutet fattat. Så det enda jag säger till läraren är att ta den och gör det bästa du kan av den och använd det verktyget och maximera potentialen i det verktyget. Därför att till syvende och sist så är ju lärande är inte en materialsport. Utan lärande är något som handlar om hur du skapar en relation och förståelse för olika sammanhang. Hur du hjälper eleverna att värdera olika saker. Och hur du hjälper dem att förstå och framförallt bli nyfikna på att ta reda på mer. Och det har man gjort sedan Platons tid, tänkte jag säga, med utan datorer. Och det gör man idag med datorer. Det innebär nya vägar och nya möjligheter. Men det är varken en blockad för lärandet eller en allomfattande lösning till lärandet. Så det är väl ungefär sammanfattning. Och det hela rapporten publiceras idag, så att den kommer säkert att läggas ut på .ses hemsida, misstänker jag. Den kanske till och med redan ligger där. Men egentligen det som är intressant i det här sammanhanget är liksom, hur kan vi få ut mer film i detta nätverk av film. Och det finns ju mycket som marknaden kan ta hand om. Det här visningsfönsterlogiken, någonstans så är det marknaden som själv kommer att få reglera det i slutändan. Men det finns vissa saker som på statlig nivå tycker vi och på mellanstatlig nivå man kan göra för att underlätta för mer innehåll att komma ut. Bland annat de här tre grejerna. Filmstödssystem för ny film tycker vi ska vara fönster- och teknikneutrala. Filmavtalet som finns just nu, den här unika svenska lösningen som finns där branschen och staten går ihop för att skeppa in pengar till en stiftelse, i det här fallet Svenska Filminstitutet, som sen ger det till film som kanske inte annars hade blivit gjord. Den här filmstödssystem finns i alla andra länder, det unika med det svenska är att branschen är med. Men just nu som filmavtalet ser ut så är det ett krav att om man får pengar från staten via Svenska Filminstitutet, produktionsstöd. Jag är filmskapare, jag ger mitt manus, här får jag produktionsstöd för att göra filmen. Men då är det ett krav på det produktionsstödet att du måste sätta upp filmen på bio först. Så det är bara biofilm som görs. Det är inga tv-serier, det är inga dramer. Det är ingen film som kanske man känner det här har inte biokvalitet, men det är en film med en historia som folk vill se. De blir inte gjorda just nu. Så på samma sätt där borde, för att hjälpa till att sprida film, låt alla stöd vara film- och teknikneutrala. Låt dessutom filmer, oavsett vad de visas, av samma moms. Det är en kär gammal fråga i andra kultursfärer också, med boken och ljudböcker. Och där en film på bio, Trassel när den visades på bio, hade 6% moms. När vi hyr ut den här har den 25%. Punkt nummer två där är jätterolig. Och nära det vi pratar om här idag hela dagen. Hur kan vi digitalisera mer? Just de här arkiven som finns där och som alla våra olika arkiv runt om i landet har gjort en enormt arbete att bevara. Hur kan vi nu hjälpa till att sprida dem? Jag växte upp i en filmfamilj. Min pappa var filmare. Vilgot Sjöman gjorde ett 18-tal filmer. 6, från och med förra veckan, 7 finns ute på DVD. Det är ett gäng som inte finns, som definitivt inte har kommersiell möjlighet att överleva där ute. Men som skulle vara underbart att kunna sprida. Det är inte bara pappas filmer, nu blir det väldigt familjeinriktat här. Men det finns många filmer där från
inte bara om vi pratar körkaren, men från 70, 80, 90-tal som inte finns ute. Hur kan vi digitalisera dem? Hur kan vi få ut dem? Public service har en jätteviktig roll i detta. Och just nu så tycker jag att de både hjälper och skälper. SVT Play hjälpte enormt att visa resten av branschen att det här går att göra på nätet. Folk vill se film på andra sätt. Jag har en tvååring hemma. Vi lever med SVT Bullybumpa-appen på resor. Och han växer upp i en värld där han alltid kan se I min trädgård när han vill. Eller Teletubbies, eller vad det nu är. Så där hjälper de. Där de skälper just nu är lite udda. Men det är nämligen att public service, när de beställer in filmer, när de köper in filmer så köper de dem exklusivt. Vilket vanligtvis är vad kommersiella kanaler gör. Återigen utifrån det här, haha, vi har titeln, den har inte ni. Så därför betalar TV4 eller Kanal 5 mer pengar. Men då under förutsättningen att ingen annan får visa den. SVT gör samma sak. Och det fanns väl logik för det en gång i tiden, men nu är frågan hur mycket det hjälper. Ta mina pappas filmer igen. Vi har 6 av dem på Vodler. Som vi kan ha som hyrfilm. Kan jag ju säga i det här rummet, utan att vara elak mot min pappa, de går inte så bra. De hyrs inte ut mycket. Däremot så skulle de nog kunna gå bra om de var gratisfilm, för det finns filmklubbar där ute, det finns filmintresserade som kanske skulle vilja se den här syskonbädd som de har hört talas om. Kanske, ja, nyfiken gul, jag orkar inte betala 27 spänn för den, men okej, om den fanns ny gratis så skulle jag se den. Vi skulle fortfarande få in lite pengar som vi skulle kunna dela med oss via annonser. Just gratisrättigheterna för de här filmen har SVT köpt till 2019. Så de närmaste 10 åren. Så kommer ingen att kunna visa dem. Nu råkar en av pappas filmer gå idag på eftermiddagen. Ren slump. Men nu går den där, Ni ljuger heter den. Den går nu klockan 13.15 på TV. Och sen så kommer, ja, lycka till att se den någon annanstans. Om ni inte vill betala 27 kronor. Men det här gäller ju då gamla filmer, men det gäller lika mycket nya filmer. Det finns ett par otroligt intressanta dokumentärer som går just nu. En gick i veckan på SVT. Press Pause Play. En digital utveckling i konstnärskap och skapande. Jag låg ut ett kort tag på SVT Play. Vad jag sett nu så är den borta. Jag har pratat med dem. Kan inte vi få visa den? De har sagt jättegärna, men ni får vänta till oktober. För då går exklusivitetsavtalet med SVT ut. Då kan vi börja prata igen. Så frågan är, vad har public service för roll i detta? Att hjälpa till och få ut mer. Nu finns det en massa aktörer där ute som inte fanns i en broadcast-baserad värld. Nu är vi en massa andra. Och det är inte så att jag ropar att det är bara Vodler som ska få visa dem, utan låt vem som än vill försöka göra det. Intressant i detta är att titta på Sveriges Radio, som då har kommit lite längre med att tänka kring embeddade, ta sina radioprogram och låta andra sajter embedda dem. Som ett sätt att sprida content. Nu är det lättare med rättighetsklarering av radioprogram. Men ändå. Och då finns det, för de som verkligen är inne i EU-svängen, så finns det public sector information, och vi har ett direktiv på oss att man ska låta offentlig data vara öppen. Det kanske finns en applikation för den direktivet inom det som staten har betalat vad gäller film, audiovisuellt också. Det sista är mer när vi, mindre på en svensk nivå, men mer på en mellanstatlig eller global nivå, där vi försöker just nu bygga upp Vodler i fler länder. Så Trassel licensierar vi från Disney för ett land i taget. Och det får man väl tycka är okej. Det är de som äger filmen, de har rätt att göra vad de vill, det får marknaden styra. Men i varje land, så enskilt land, så måste vi även klarera musikrättigheterna separat. Så till Sverige betalar vi till STIM. Och sen i Danmark måste vi betala till Koda, i Norge ett motsvarande, etc. Vi kikar just mot Spanien och kommer lära känna deras Collecting Society ganska väl, ganska fort. Tänk om man kunde betala till en Collecting Society, som de kallas, i ett land för hela EU. Gud vad mycket lättare det skulle bli för oss och alla andra att få ut mycket content fort. Och när vi pratar med våra vänner i telekom- och internetbranschen, så är det här också ett sätt för oss att tycker att alla dessa dyra linjer som byggs med fiberkabel just nu, när all
intäkter för dem ligger i fortfarande i voice och alla investeringskostnader ligger i fiber. Tänk om vi kan fylla det med här med mer lagliga tjänster fortare över hela Europa. Det vi gör nu det är att vi tillsammans med ett tiotal andra tekniska museer i Europa gör en ansökan till EU-kommissionen i ett projekt som heter Dishes. Där vi ska kunna digitalisera och lägga ut våra masterpieces, som man säger. Och då fokuserar vi väldigt mycket på att digitalisera sånt som vi inte har ute idag. Alltså mycket kring böcker, fantastiska såna unika rara rariteter och fotografier och ritningar och annat. Och går det här vägen så börjar vi med det nästa år. Och då kommer det handla om enormt många tusentals nya objekt. När Science Museum i London jobbar med det här, då räknar de att de tar så hög kvalitet på sina bilder så att det tar en fotograf en dag att plåta ett föremål. Någon skakar på huvudet här. Vi har valt kvantiteter här sammanhanget. Vi har valt att lägga ut mycket, men kanske inte den där superhöga bildkvaliteten. Men vi hoppas också att vi ska kunna lägga ut lite mer med högre kvalitet. Att verkligen kunna komma nära och titta, för det är ett annat värde i det också. Men inte på samma nivå som Science Museum i London. Annat som är spännande det är ju att vi försöker levandegöra de samlingar vi har. Vi hade till exempel, vi renoverade ett flygplan. Vi lät en pilot, samma pilot som hade renoverat det, flyga det här planet. Det gjordes digitala dagböcker under hela renoveringstiden. Det kommunicerades, det berättades, det twittrades. Och också gjordes film om den här premiärflygningen. Så på morgonen, första filmdag, eller flygdagen, så lades det här ut i realtid och kunde följas. Flygningen på Gärdet, exakt 100 år efter att det här motsvarande planet hade flugit där för första gången. Det är att levandegöra teknikhistoria, tycker jag. Och nu ligger det här flera filmer och bilder med det här fantastiska Blériot 11-planet och som har väckt uppmärksamhet i hela världen. Det är väldigt kul. Annat kul man kan göra redan idag det är att man kan hämta hem ljud. Jag har inte pratat så mycket, vi har också roligt ljud i våra samlingar. Vill ni ha någon helt annan signal än alla andra så kan ni ju ha, det finns glassorteringsljud och rymdfärgeljud och allt T-Ford-ljud. Självklart att vi använder våra sociala medier, vi använder webben med att lägga ut digitala filmer som ett sätt att presentera och bredda, hitta ny publik. Renata Klumska som kommer vara den första kvinnan i rymden, hon gjorde naturligtvis en intervju i vår stora NASA-utställning på Tekniska museet just nu. Där är ju mer att använda det som ett presentationsfönster. Det vi också vill göra är att involvera, engagera och bygga ny kunskap tillsammans med vår publik och våra användare av olika slag. Och då är det så att experterna finns inte längre hos oss. Experterna finns där ute. Vi älskar nämligen nördar. Och det här började egentligen att jag när jag var ny som chef slängde ur mig sådär lite hastigt att ja, vi ska återupprätta nörden. Och det har vi basken gjort. Idag har vi en nördklubb. Vi har en nördgeneral, Nils Olander här. Vi har gästande nördar var och varannan vecka. Och de kommer och pratar om alla möjliga och omöjliga teman. Det är dataprogrammering, det är brandredskap, det är... Jag ska visa några exempel här. Nörden får dessutom fritt fram att komma in i våra samlingar, plocka ut relevanta föremål. Vi presenterar på det sättet vår samling. Vi webbsänder de här nördcaféerna och vi har besökare som följer dem i realtid, men vi har också väldigt många besökare som laddar ner dem efteråt. Och jag tror topprekordet ligger på över 2000 nedladdningar på någon av de här nördcaféerna. Så fler där ute än alltid närvarande i rummet. Vi har exempel på stumfilmsexpert, tube gardening,
Star Wars byggt, en hel armé vandrade in här, byggt sina egna uniformer. Mannen som har byggt en Batmobile replika och sin uniform. Och sen något som absolut inte handlar om digitalisering. Men det här är ju så rörande. Ja, det här är ju som ni ser en ganska suddig bild. Ni kan tänka er när privatpersoner då följer museets verksamhet, plåtar bilder, lägger ut och så är hela bollen i rullning och vi har ingen grepp över detta överhuvudtaget och ska ej så ha. Nördväggen, vi har inte The Wall of Fame utan vi har The Wall of Nerds. Det blir tjockare och tjockare och trängre här. Det är jättekul. Och det här är verkligen ett sätt, det är ett paradigmskifte, att som ett museum där folk förväntar sig att vi ska sitta på expertkompetensen, att det ska finnas intendenter för alla olika typer av frågor, det gör inte det längre, utan vi måste samarbeta med personer långt utanför vår egen organisation och istället ta en annan roll som handlar om att kvalitetssäkra och möjliggöra. Men det krävs resurser att kunna göra det här, och vi tror att det är bra att kunna göra sånt här ett litet ryck också, så att vi kan visa och tillgängliggöra så mycket som möjligt. Ska vi göra det i den takt vi gör med befintlig personal, då kommer det här ta kanske 30 år för oss att lägga ut vårt bibliotek. Kan vi göra ett ryck och satsa lite extra, då kan vi göra på något år. Att det finns standards. Väldigt ofta har vi suttit och gjort det med hitta på våra egna system och så ska vi få dem att bli kompatibla. Och det här vet ju du, Rolf, jag vet inte hur mycket du ska in på sånt där, men det här är ju en sak, att få det här att funka så att det kan mötas och användas. Upphovsrätt har flera utav er varit inne på. Vi har idag material som vi har, filmer och sånt som vi redan har digitaliserat, men vi kan inte lägga ut det. Vi vet inte. Det har skänkts till oss, vi äger materialet, men vi äger inte upphovsrätten alltid. Att vi kan använda kostnadseffektiv teknik för allt det här att digitalisera. Och sen att hitta det här sättet hur vi får in besökarnas kommentarer på ett bra sätt. Tekniska museet är ett av flera centralmuseer. Och centralmuseer, det är vi som får statligt stöd och har också ett nationellt ansvar. Bara för att räkna upp några, Naturhistoriska riksmuseet, Nationalmuseum, Historiska museet, Arkitekturmuseet, Moderna museet med flera är alla centralmuseer. Och vi har presenterat en vision tillsammans, gemensamt, för regeringen. Och den visionen handlar om att bli mer digitala och bli det 2025-2030 där någonstans. Och vad ingår då i den här visionen? För det första att centralmuseernas föremålssamlingar, vi har inriktat oss på den framförallt, ska vara fullt ut digitalt tillgängliga. Om då, vad är det då? 14 år. Vi ser att det här kan bli ett fantastiskt viktigt material som kan vitalisera forskning. Man kan använda det när man planerar samhället. Man tittar tillbaka, vad var det som hände där? Plötsligt så kan det finnas en möjlighet att för företag, kommersiella aktörer också, att utveckla nya typer av digitala tjänster. Det här med att jobba lokalt, skolan får plötsligt ett fantastiskt material. Man behöver inte veta om det här är ett material som tillhör ett historiskt museum eller ett arkeologiskt museum eller ett tekniskt museum. Man tittar, här är vår historia, nu ska vi kika på vår närmiljö. Att vi också tillsammans kan presentera olika typer av paket. Där inte målgruppen behöver heller ha någon aning om att det här finns just hos oss. Det kan vara för en specifik, det kan vara till exempel tillgänglighetsanpassa. En vandring i Stockholm. Vandra på gatorna och se arkitekturhistoria där, läsa om medeltidshistoria under fötterna och plötsligt så dyker upp en armatur som har kanske då en teknikhistorisk bakgrund. Det är så där typen på paket. Att vi har egentligen det vi gör idag redan, att jobba med olika andra sökmotorer som finns. Och att allmänheten kompletterar med sitt material, sina bilder, sina tolkningar, sina berättelser. Så det där är en vision som vi tycker är fullt genomförbar.
kanske möjligen då med förutsättningar för att vi gör ett litet ryck, kraftsamlar och hittar bra samarbeten med också kommersiella aktörer. Till att börja med kan vi säga att sekretariatet ska finnas till sista december 2015 som uppdraget ser ut just nu. Det ska utvärderas under 2014. Och min absoluta ambition är att inte då i december 2015 ska resultatet vara en utredning som visar hur man ska gå vidare, utan här gäller det, tror jag, oerhört snabbt i höst att ta i väldigt bred samverkan, ta fram en roadmap tillsammans med alla aktörer för vad är det som är de viktigaste frågorna och när ska man göra. Hur ska vi lägga ut olika leveranspunkter under här fram till 2015? Sen kommer det säkert en rapport också som pekar på, ja, hur vill vi gå vidare eller hur bör man nationellt gå vidare med den här frågan. Men jag tror på många leveranser och konkreta leveranser. Jag tror att det är absolut ett framgångskoncept. Och att vi alldeles för mycket inom kulturarvsområdet har jobbat just med det här. Att först måste vi se till att vi har rätt metadata på all information vi släpper ut. För tänk om vi släpper ut informationen och det är inte rätt information. Ja, nej, men då får man väl rätta den då. Då är det bättre att man gör det för öppna dörrar och sen så blir det lite lättare. Och då kan man dessutom få hjälp av ANS nördar och andra att styra upp och förhöja kvaliteten i den här informationen. Och jag tror också att den här vägkartan som man behöver göras då, så att jag har sagt det väldigt brett, med arkiv, bibliotek, museer, men jag tror att man behöver släppa in många av er också som sitter på andra frågor i samhället. Därför att kultur, vi fick en fråga in via Pernilla via Twitter innan här, att ja, vad menar ni med kultur i det här sammanhanget då? Och för mig är ju kultur det som, och kulturarv det som uppstår som ett resultat av människors liv och leverne. Hur människor försörjer sig, hur de bor, vilka tankar, vilka värderingar de har och hur det har genererats från tid till tid. Alltså det är någonting som uppstår i dagliga livet som en del av det som man gör. Och i den smala bemärkelsen är ju då det som man kanske idag ofta kallar för kultur, som är då kulturella konstformer och den typen av uttryck. Och det är ju en del av det här. Och ska kulturarvet användas, och det måste ju vara målet, att det ska användas och återanvändas och återladdas och så vidare, så görs ju det bäst i det dagliga livet nu med. Och därför så måste man se till att kulturarvet och det digitala kulturarvet flyttas in i samhällsfrågorna i övrigt och kanske knacka hål på det här. Om kulturen idag är indelad i små stuprör, så måste man knacka hål på det stuprör som också skiljer ibland kulturen från övriga samhället. Det är först när man, alltså kulturen är ju den mest kraftfulla uttrycket, eftersom det är just resultatet av människors verksamhet i det övriga samhällsarbetet. Så det tror jag är en sån jätteviktig fråga. Så att ni kommer, jag hoppas att jag kommer få återse många av er i fokusgrupper, i seminarier, i andra sammanhang där vi plockar in från alla gränser. För det handlar om det här, och han var ju lite grann inne på här också, men alltså, lite grann tror jag vi också har jobbat så här att på institutionerna producerar vi kunskap och sen så lyfter vi ut kunskap till användarna. Och för mig är det omöjligt. Alltså man kan inte säga, varsågod, här har du lite kunskap. Man kan facilitera kunskapsprocesserna och se till så att den som tar emot informationen tar till sig kunskapen snabbare än vad han skulle hon göra om han eller hon fick göra det på helt egen hand. Men kunskap är en högst personlig process hos varje enskild individ. Och målet är ju förstås att den information som vi jobbar med, kulturarvsinformationen, den ska se till att människor växer. Vi skapar tillväxt i alla former. Ekonomisk, social, kulturell, tech-tillväxt, you name it. Och att det blir effekter och nytta i samhället. Leder inte den information eller det kulturarvsarbete som vi bedriver på våra institutioner till att det händer någonting i samhället, ja, men då är det ju faktiskt inte särskilt viktigt. Och då använder vi det inte rätt. Om jag fick välja tre nyckelord som jag tror är den främsta utmaningen framöver i det här arbetet, ska jag säga att öppen tror jag är det ord som står högst på min lista. Och då är det öppen som är öppna standards, öppna format, öppen data, öppna API:er och kanske framförallt ett öppet förhållningssätt. Att våga vara öppen och fullständigt transparent. Och
Väljer man att vara öppen så måste man vara öppen hela vägen. Man kan inte säga så här, jag är öppen med det här, men inte med det. Och användarna förväntar sig en öppenhet från de demokratiska institutioner som är finansierade med skattemedel, och då måste vi vara in och ut utåt hela tiden. Och ska informationen kunna användas och bli till nytta och bli tillgängliggjord, jo, så måste den just vara öppen. Jag skulle säga att nästa ord är fri. Och jag tror att informationen som vi sitter på institutionen måste vara så fri och så gratis som det bara någonsin går. Eftersom informationen handlar just om det här, det som speglar människors liv och leverne, så är det alltså den digitala råolja som kulturarvsinformationen är, kan skapas till precis hur många produkter som helst ute i samhället. Och men för att det ska kunna bli till nytta i olika typer av tjänster och, så måste den vara så fri som möjligt. Det finns ju inte en skolelev som sitter hemma på fritiden och jobbar med någonting och plockar ihop eller vill bygga någon app som skulle använda vår information, och den kostar pengar. Och första frågan är också om informationen ligger där på våra institutioner med skattemedel. Ja, varför ska man betala en gång till för det i sådana fall? Om man jämför med den andra råoljan, den analoga råoljan, så kostar ju den pengar. Den får man ju betala för om man ska göra fotogen eller plast eller något annat. Men jag tror att den här digitala råoljan, den måste vara gratis för att det ska kunna bli nyttiga produkter. Men däremot kan ju tjänsterna kosta pengar, alltså det som man skapar på. Och det är ju en annan fråga. Men för att man ska kunna bygga också tjänster på den här informationen, så måste den också vara inte bara fri så mycket möjligt, inom upphovsrättslagens begränsningar självklart, så måste man också märka upp den tydligt så användarna vet vad han eller hon får göra med den. Och där tycker jag ju att Creative Commons licensiering är ju det enda verktyg som riktigt finns idag som funkar fullt ut. På Riksantikvarieämbetet har vi fattat beslut om att all vår information ska Creative Commons licensieras. Alla våra bilder, alla våra rapporter, alla våra texter. Och defaultläget är CC BY. Alltså, nämn oss, tala om att vi har gjort det. Men använd precis vad ni vill. Och vill ni göra kommersiella produkter eller inte, spelar ingen roll. Överhuvudtaget tror jag, det här är en svår fråga tror jag för många kulturinstitutioner, men jag tror absolut att man måste börja förstå att det finns ingen skarp gräns längre mellan vad som är kommersiellt och icke-kommersiellt. Det är en stor gråzon. Och jag tror att vår roll är att se till att informationen används i både kommersiella och icke-kommersiella sammanhang. Men då man är inne på det som Anders var inne på, tror jag, som är en enorm utmaning som jag också tror att sekretariatet måste ta i, är det att det behövs nya affärsmodeller. Att även vi måste ha nya affärsmodeller. För då måste man ju förklara för institutionerna, ja, men varför ska vi släppa ut vår information fri som andra tjänar pengar på? Hur får vi nytta av det här? Och jag tror det är den bilden man måste hitta ingångar till, att förstå att de institutioner som lägger ut sin information fri får nytta på annat sätt. Och kanske finansiering på annat sätt. Men jag tror att det tror jag är en sån här knäckfråga. För det är först när man har uppstått det här, men för att ofta pratar man ju också, länge man pratar om att tillgänglig information har varit huvudmålet, men tillgänglighet är ju bara ett etappmål. Alltså tillgänglighet är ju ingenting i sig, utan tillgänglighet är ju ett förutsättning för att informationen ska kunna vara användbar. Så den borde vara öppen och fri för att kunna bli användbar. Och har man användbar information så kan man skapa användning. Och oj, den där blev mörk. Men det där är en bild ifrån det hackathon som Riksantikvarieämbetet, som en av fyra platser i Europa i helgen, gjorde tillsammans med Europeana. Och som just handlade om att visa på vad kan hända om man har öppen information. Europeana har idag cirka 19 miljoner objekt digitala uppskördade, och jag tror att det är ungefär, Kristina, var det 3 miljoner som är helt öppna, tror jag, som går att bygga på. Och så att i Poznan, i Barcelona, i London, i Stockholm så gjordes det här. Och på alla ställen så samlade vi ungefär 25-30 utvecklare som under 24 timmars period skapade appar eller koncept till appar
på den här informationen och presenterade det. Och vi plockade fram 4 stycken vinnare på varje ställe och sen har Europeana valt en av de här apparna från varje av de här 4 ställena som på torsdag, det är imorgon, kommer att få ett pris nere också i Bryssel när det är European Digital Agenda Assembly. Och då är det Nelly Kroes, EU-kommissionär, som kommer dela ut det här. Och det där är ju jätteintressant, att det är Nelly Kroes som inte är kulturpersonen utan handlar med IT och utvecklingsfrågorna, tillväxtfrågor, som också har drivit med Europeana fram att det är en enorm kraft i att skapa applikation på kulturarvsinformation och kommer att uppmärksamma det. Så det tror jag är otroligt viktigt. Ifrån Stockholms hackathonet så var den här lilla appen som heter Time Mash, och den med den kan man hämta hem bilder via Europeanas API, och man kan sen får man stöd för när man står på platsen den här bilden är tagen att rikta in sin kamera eller sin mobil eller så, för att också ta en bild som blir en perfekt match emellan den gamla bilden. Och sen så fångar man den bilden och så läggs den som ett lager här på. Och då får man ju dels den här effekten av att du kan se vad som förr och då, men det blir också så att när man gör det här så får man en geotaggning av både den gamla och den nya bilden. Så att det är också ett sätt att höja kvaliteten på information. Så att om man pratar ju om user-generated content, så man kan säga att det här är lite grann också en nisch som kanske handlar mer om user-refined content. En sån där. Det också finns sätt att höja kvaliteten. Den är där redan körbar. Och jag plockade ner den på min mobil igår. Och Europeana har redan sagt att den där vill vi plocka upp och fortsätta att utveckla så man kan göra saker med.